Jag står mitt på Hammarbybacken ännu en gång. Det är dags för något helt annat än det vi brukar göra i Hammarbybacken. Det är nämligen BMX-tävling. Det har blivit dags för 2013 års Stadens Kungar. Eftersom Stockholmsteamet vann det förra året så är det Stockholms tur att hålla den i år. Och därför har vi valt att börja allting på Hammarbybackens topp. Varför? Jo, för att alla ska vara tvungna att springa upp hit, få listan med uppdrag och sen skickas vidare. Det här kan bli en av de bästa helgerna på jävligt länge. Det enda regeln är, gör så många uppdrag du kan, cykla så bra du kan och du får bara vara innanför tullarna i Stockholms stad. Hur enkelt som helst, Jocke Olsson show. Årets arrangör av Stadens Kungar, för att ni vann förra året. Du har fått alla att gå upp till toppen som första uppdrag. Vad tror du de kommer gilla dig efter det här, eller? Ja, jag tror de kommer hata mig. Och sen kommer de hata mig ännu mer efter nästa uppdrag. Jag är ju helt säker på att du förmodligen kommer få både en och två smällar redan när de kommer upp här. BMX är ju inte kända för att gå upp på skidbackar. Tror du att de klarar några av våra många uppdrag, eller? Det tror jag verkligen. Jag tror folk kommer kriga som fan. Med pengar i prispotten, då tror jag folk kommer köra åt fan verkligen. Astaggad. Hey mama, I made it. To the bright lights and stages. I remember I was so impatient. And now we got the whole wide world waiting. Hey mama, I made it. Yep, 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 your son all grown up. I get so busy it get hard to pick the phone up. If 404 it, 77 know it. I gotta say I miss you in case you just didn't know it. Sometimes I don't show it and miss crump, it's my bad. Stadens Kungar alltså, tävlingen är igång. Alla teamen har mötts på Hammarbybacken, fått den här listan. Där alla uppdrag står. Det går alltså ut på att cykla så bra som möjligt och sen göra dessa uppdrag där man kan få typ 1 miljon poäng. Jag ska öppna lite och förklara lite för er vad det är för uppdrag som faktiskt kan liksom innefatta den här tävlingen. Plus den editen man gör på 4 dagar som har filmvisning på en efterfest nu på lördag, så är det bland annat köra downhill i Hammarbybacken med BMX då självklart. Inte så smart kanske. Grinda A-kalla linjen curbsen, vilket är i tunnelbanan, vilket är lite olagligt, men jävligt kul. Åka tunnelbanan med cykel, vilket är lite olagligt, men jävligt kul. Vi har den här, droppa svampen på Stureplan. Jag vet att en kille som heter Victor Byr har gjort det för 10 år sedan på inlines, och det gick så där. Inte heller så smart, men inte olagligt i alla fall, så där har vi gjort något bra. Manuala hela Götgasbacken mot Slussen, 15 poäng. Coolt, inte så smart. Det går jävligt mycket bussar där nere. Den har jag varit nära några gånger. En av de mest klassiska BMX-arna i landet är ju Jesper Stern. Han har cyklat längre än vad jag har levt. Fast du har racat först. Men skitsamma. Han är med i ett lag som heter Shop Heavy på någon slags... Du är lite av en bubblare där. Jag ska bara hoppa in och... Gästspela. Försöka hitta... Bidra till lite skoj. Har du någon aning om... Är du sugen på något av de här uppdragen eller är det bara puckat liksom? Nej, men det finns väl kanske någonting man skulle kunna ge sig på. En grind kanske. Du kommer i alla fall inte droppa svampen på Stureplan, det är en sak som är säker. Jag håller mig ganska långt ifrån Stureplan helst, i typ alla lägen nästan. Träffa en kändis 10 poäng, den kan jag känna kanske att jag... Det är inte alls cykelrelaterat. Då drar vi och kollar vart de andra är, se om vi får några uppdrag gjorda. Det gör vi. Vi står på Fridhemsplan, det är Double King Rail här. Ett av uppdragen på listan är att man ska hoppa det här tågare, 4 stycken i rad i samma lag då. Nu håller de på att känna lite, det här är rätt kul, för hänger det han som är först, då dör alla och det är jävligt kul. Vi får se hur det går nu. Det är Helsingborgsligan som vi har mött upp med, så vi får se. Ja, vi sitter här med Shop Heavy, CSG, whatever alla nu heter. Adrian Malmberg var precis med oss, men han cyklade åt andra hållet från förra spotten. Vet du varför? Ja, han skulle köpa en ny skruv typ, eller någon liknande. Du har inte en slang?
kan vara. Alltså det ryktas ju om att mina ögon såg dig pysa Addes däck. Nu tror han att han har punkat. Varför pös du Addes däck? Det var ett uppdrag. Hur många poäng var det värt? Jag har ingen aning. Alltså förutom de värda poängen så är Adde lite småirriterad. Det här är ju det bästa uppdraget på hela tävlingen och Tim Sjöholm var först. A lawyer, a doctor, I shocked you. When I went the way of the robbers and dealers, who we know all too familiar. Because they all in the fam, just like Archie Bunker. I survived the lies, the clouds, the thunder. All I needed was you because my daddy was a drunkard. Sometimes I wonder what that nigga up to. Why you let him fuck you and what the fuck I'm gonna do. When I see him in hell, he better call for help. Cause for years I felt like a part of me was missing. Don't wanna follow tradition, though it's running through my veins. See like me and him is on the same thing. My girlfriend pregnant, I don't know what to do. Shit, I guess it's what my daddy went through. Who ain't me? Hey, mama, I made it to the bright lights and stages. I remember I was so impatient. Now we got the whole world waiting. Hey, hey mama, I made it. I remember when you said be patient. And now I got the whole world waiting. There was a time when you said I'd make it. Hey, mama, I made it. Stadens kungar 2013 har ju gått av i Stockholm nu. Det har gått helvete för alla lag i princip. Alltså det har väl inte gått åt helvete för alla lag? Nej, det gick ju bra för några lag. Det gick ju bra för helvete för ett lag. Det var vårt lag det gick åt helvete för. Ni har ju fortfarande typ 3 timmar på er att göra något bra. Vi har 3 timmar på att lösa problemen. Vi har sett problemet och nu ska vi lösa det. Hur löser en Kalleån i problem ett problem på 3 timmar? Vi måste äta först, sen ska vi ut och cykla, sen ska vi redigera. Det är typ det vi kan göra, alltså vi har inte mycket mer val. Vi kommer inte få ett skit gjort idag ju. Så vi har haft brist på lagmedlemmar och på typ allt, så att alltså vi har haft lite svåra omständigheter, dåligt väder typ. Så att men, nu är vi game. Det är ingen annan som har haft dåligt väder, det är bara ni. Här kommer andra halvan av Team Slab. Och resten har dragit, vad har ni gjort? Jag har bara druckit bärs. Vad gör ni nu liksom? Vi tänkte chilla, kanske dra på Grönan, dricka mer bärs. Något härligt. Leva livet. Och hoppas på att Oliver och de får ihop editen åt er. Ja, de fixar det. Vi har ju ändå 2 cykelklipp, Linus och jag tillsammans. Det räcker. Det räcker gott och väl. 2 klipp räcker. Ja. Det är fan stadens kungar då. Ja, det är vi som är stadens kungar. Vi är helt CP-skadade alltså. Fisk BMX. Och vi har cyklat och vi har bajsat och vi har spytt och vi har alla spytt. Vem har inte spytt? Hängt runt. Jens Karlström. Ja, det är jag. Bara springer på dig på stan så här på Kungsholmen. Var ska du? Jag ska till sommar. Vad ska du göra där? Festa ska ni med. Men varför ska du just dit nu? Filmvisning av Stadens kungar 2013. Yeah buddy. Varför är du så anfå? Du har gått ner för en fyrtrappa. Ja, men jag har gått väldigt fort. Och så dricker öl. Ja. Ja, men vi syns där inne då. Fett. Gör vi. Ha det. Nils Örnjäger, du sitter här och dricker varm och kall. Hur är läget? Det är bra. Hur är det själv? Det är jättebra. Du har varit med i rätt många tidigare avsnitt. Tänker du göra bättre ifrån det idag eller tänkte du försöka sänka ribban ännu mer? Går att sänka den? Jag ska försöka. Jag ska försöka sänka den mer. Är det någon som kan sänka din ribba så är det ju du. För det är ingen annan som kan gå under dig, din nivå. Vad tror du? Vi ska in på sommar och kolla på Edisona från Stadens Kungar 13. Och vem tror du vinner? Va? En tävling?
pojkvasken som var med oss i Malaga, Oliver Jonasson. Läget? Det är fint, väldigt bra. Varför ser du ut som Cher på 60-talet? För att jag är fashion killa. ADR kommer vinna, ADR. För att Helsingborg är det som är nästa grej alltså. Smooth, dina glasögon sänder. Ja, jag vet, jag hittar dem. Vi ses där inne. Vad gör du här? Ska supa. Jag tror faktiskt på Deathlife. Deathlife, första idag. Eller ADR. ADR är poppis. Jo, de är jävligt poppis. Jävligt poppis. Hur kommer det sig att de är så jävla poppis? Är det klädkoden eller är det att de cyklar bra eller är det bara att de är äckliga? Äckliga. De är jävligt äckliga. Ärkearrangören, den grön helvetiska Kristoffer Tårtan Oböjvan. Böjvan, Tate, hur läget? Jo, det är jävligt bra alltså. Det har varit stressigt hela dagen. Projektorn har inte funkat, ljudet har inte funkat. Vi har köpt kablar på 500 spänn. Men nu jävlar, nu funkar allting och det är asnice. Så nu är det sjukt safe? Nu är det sjukt safe. Du claimar alltid att du har sjukt mycket brudar. Hur många av dem kommer vara här ikväll? En. Det är fan fail. Bjuder du mig på en öl eller? Nej, du bjuder mig på en öl. Du bjuder mig på en öl, annars så kommer alla hata dig på den här grejen. Erik bjuder mig och Jocke på en öl. Erik dricker inte ens. Erik dricker alltid. Inte ikväll. Stadens kungar ska avgöras och avslutas. Vi ska också, för min och våran del, se vem som får de 5000 kronorna att plocka ut grejer för från Riot Store. Det teamet kommer nog bli jävligt glada. Det är jävligt kul om det blir ett bra lag. Blir det ett dåligt lag? Alltså det här handlar ju om mycket alkohol. Just nu handlar det om det. Ser massa filmer och där folk skriker mest, de vinner ju liksom. Så enkelt är det. Och det kan ju många gånger tyckas olämpligt eller orättvist. Men det är så det går till. Så vi får se lite vad som händer. Jag är lite nervös. Så nu ska vi se vem som vinner det här skitet. Så går vi in. Jonathan freaking Linde. Du åker snowboard. Vad gör du på en snowboardfest? Eller på en BMX-fest? Ja du. Jag vill lära kolla vad du håller på med. Jag håller inte på. Jag vet inte riktigt vad jag ska förvänta mig där alltså. Jag har sett någon bild på någon som hoppar ner från svampen. Det är väl en sorts förväntan att se på filmen. Men... Okej, vi står här på sommar. Vi har sett alla edits från Stadens Kungar 2013. Och nu väntar vi bara på röstningen. Så vi ska se. Nu kan jag känna lite grann att gänget från Gävle kommer vinna. Men då, jag ska inte säga. Jag är inte själv här. Hade jag fått bestämma hade de vunnit. Vi ska se det alldeles strax om jag hade vunnit, om jag hade röstat på dem och så vidare. Bästa edit! Med 5000 kronor att handla för på Riot Store. Deathlord! Okej, här har vi det vinnande laget, Stadens Kungar 2013. De här från Gävle, dumma huvudet på live. Ja! Yeah! Trodde du att du skulle vinna eller? Ja, det trodde jag fan. Känner du dig som Marcus Hellner nu? Vem fan är det? Vem fan är du? Love Hedström, jag droppar svampen. Ja, fan. Nej, vi är så jävla glad. Vi är bästa gänget. Vi är gladaste gänget. Var det kul i Stockholm? Ja, lite stort, men jävligt kul. Nu blir det jävligt nästa år. Har du redan... Sandviken. Sandviken. Har du redan tänkt ut några uppdrag till nästa år? Vi har massa på gång. Det kommer bli såna jävla clean uppdrag. Det är ett jävla skrik och en kroll där! Och exakt där tackar vi Jocke Olsson Show det här avsnittet. Vi har sjukt kul i 3 dagar. Alla har cyklat BMX, de har varit i Stockholm en stad. De förmodligen inte har filmat så mycket tidigare. Och nästa vecka ser vi någon helt annanstans. Det här var sjukt kul. See you, husvagn Hans. Adrian, jag är från Hedemora men försöker spela Uppsala Malmberg. Adrian Malmberg är ju alltså... överlägset Sveriges bästa BMX-cyklist. Nej. Men han är sämst på livet. En av pusselbitarna i det favoriserade ADR-laget. Vad heter du? Jimmy Lundberg. Och vad i helvete, hur kommer det sig att ni är såna jävla favoriter? Vi är från Skåne.
Exakt, så hur i helvete kommer du säga att det är sådana jävla favoriter?